Och vi har ju såklart värmt upp stenhårt och det ska vi göra nu tillsammans med er lite grann också så att ni verkligen är med. Så att ni härmar mig, det är väldigt enkelt. Varsågoda. Vad tänker han ju?
Åh, vad ful han är. Det gick inte mer på det, det var bara en dröm. Och där gick det fler. Fuck, vad man sur. Men du och Dimitri, ni är ju rivaler. Hur kommer det sig att ni står sida vid sida så här? Snod, min herre, förlåt mig, jag är verkligen lite yr, jag är nog inte helt vaken. Tyst med dig, det har hört mer än nog. Jag kräver att lagen straffar den här mannen för hans gärningar. Nästa replik är skönaste pyramus. Magenvagn! Alla är mina jackan! Vad? Va? Ja, men den här då. En kort, lång historia om den unga Tisbes kärlek till Pyramus. Ett roligt sorgespel. Då måste vi se den. Nej, frun, den passar inte heller. Här står vi. Nakna i fred! Rivat vi som... Vårt skådespel. En ödmjuk penna skrivet. Som är allt redan vet om livet. Fast jag egentligen heter Snut, har det kommit mig till del att spela mur i detta sorgspel. Trots att muren är stum, är rollen inte ringa. För jag har nämligen en hemlig springa. Så slutar alla sagor vi känner. Lejonet och Pyramus blev aldrig vän. Kvar står endast jag, den bleka månens glans. Och Tispe fick aldrig dansa sin bröllopsdans.